Jag har fixat den här grävmaskinen till imorgon som jag ska fylla drivbänken med. Men innan det så ska jag sätta dit så här jag tänkte jag ska sätta ett sorknät i botten. Jag skaffade en sån här rulle på granngården som är svetsat nät heter det. Jag tror att man kan använda det här till när man putsar väggar och sånt för att putsen ska fastna. Men sen är det också lite stabilare än vanligt hönsnät. Så att, och sen mindre masker förstås. Det här är 13 x 13 mm. Det kanske kommer in möss och sånt i den också. Men de större sorkarna håller sig väl ut i alla fall. Jag ska dra dit det idag så fyller vi på den här imorgon. Den här bladlusinvasionen bådar ju inte så gott för mina odlingar. Perfekt längd på de här. Det fanns i 5 meters längder. Tyvärr så var 1 meters bredd slut. Så det här är bara 50. Jag har ingen aning om det här kommer hjälpa. Eller om det är helt onödigt. Men jag spikar väl fast den här lite grann. Får vi se. Kanske får fullt upp med bladlössen istället. Det kanske är värre inkräktare än mina åkersorkar. Platonmatta. Då tar vi fram tapetverktygen. Fungerar hur bra som helst. Pappspik. Jag tycker alltid man slår sig på fingrarna när man håller på med pappspik. Ska man lägga tak då är det verkligen värt att hyra en pistol. God morgon, god morgon! Idag är det dags att förverkliga en pojkdröm. Jag ska fylla på jord i min drivbänk. Och jag var igår och köpte ut en släpvagn med jord som står här. Men det går inte på så mycket jord på en släpvagn så att det där kommer inte riktigt räcka då. Så jag tänkte åka upp i skogen och hämta, eller i skogen, i skogskanten finns det en gammal 30-årig gammal kompost. Och den ska jag lägga i botten på drivbänken. Och till min hjälp så har jag faktiskt lånat en stor grävmaskin. Så det ska bli superkul att sätta igång och spaka lite grann i den där. Först jag tänkte jag skulle göra är att tömma det här släpet så att jag kan använda det till att köra från skogskanten och till lådan. Så använder jag den här köpejorden som översta lagret.
Det var första minuterna i en ganska stor grävmaskin. Jag har kört minigrävare några gånger, men jäklar vad mjuk och fin den är i reglagen den här. Superroligt. Här borta ligger den här komposthögen som jag ska gräva fram, tänkte jag. Vi rullar hit maskinen och känner lite på högen. Så, nu har jag grovfyllt det här med kompostjorden där borta. Tanken nu var att lägga en wellpappkartong på det här. På med hästgödsel och sen den köpejorden i ett tunt lager uppe på. Men blev det här så himla högt. Det kommer ju sjunka ihop naturligtvis. Och det är ju väldigt mycket rötter och kvistar och grejer i det här. Men det kommer ju komposteras i det här. Sen får vi se hur mycket ogräs det blir. Men jag tror att det här kommer bli svinbra. Det är garanterat massor med energi i den här jorden. Som har legat och liksom komposterat i säkert 30 år där uppe i skogen. En gammal komposthög som har varit där uppe. Så att, jag ska fundera lite grann på hur jag ska göra nu. Om jag ska lägga på köpejorden direkt på det här med höstgödslet. Eller om jag ska lägga den där kartongen emellan. För att undvika så mycket ogräs underifrån. Men först ska jag ta på mig ett par shorts för nu börjar det bli varmt här ute. Jag har bestämt mig. Det blir gödsel direkt på här och sen köpejorden. Det kommer bli för liten jordmån för köpejorden. Den här kartongen kommer ju naturligtvis komposteras också på sikt, men det kommer ta ganska lång tid. Så att lägg på allting på en gång här. Får vi se hur mycket ogräs det kommer upp igenom.
Så, nu är det faktiskt klart att plantera. Tomaterna ska få ett nytt hem. Men eftersom att jag har en grävmaskin här idag så avvaktar vi lite med det. Fortsätter gräva. Men det blir en annan film. Så tack för att ni tittade och välkommen åter. Tja! Är det förresten någon som vet hur man grundinställer förgasaren på sån här röjsåg? Husqvarna 245 RX. Jag tror att det är 2 skruvar som man skruvar. Jag vet inte, det finns säkert någon grundinställning. Skruva i botten och skruva ut x antal varv eller någonting. Kommentera här nere så får jag fart på den här också. Det skulle vara skönt.